Välkomna till en ny video här på Roblox för första avsnittet här faktiskt. Ja, det blir kul. Ja. Och då har vi tänkt att vi ska köra Disaster Zoom faktiskt. Men hallå, jag är faktiskt med också. Ja, vi kör med Dadde också. Ja, idag är Dadde med, alltså jag. Ja. Dissa inte mig nästa gång, snälla. Nej, det kommer jag inte, förlåt. Det gör jag. Så du kan göra mig alldeles strax. Ja. Om jag inte vet vad Disaster Doom är för något. Men om några vet säkert, men om det är några som inte vet, så är det att man ska typ, det är olika grejer. Man ser på skärmen typ så ska man försöka överleva typ och... Jag vet inte det. Du ser på skärmen. Du kan komma in nu, skynda dig innan det är typ... Jag började rädda en match nu. Så att... Ja, jag kan inte göra någonting än. Jo, du kan, men alltså... Du kan titta på i så fall liksom och... Ja, i alla fall det går ut så här. Det är olika världar och olika banor. Ja, nu kan jag göra någonting. Det gör vi nu. Det är bara... 4 personer om jag räknar med mig. Ja, i alla fall. Det händer något vulkanutbrott eller... Ibland... Och nu är det någon drake som flyger här. Ja, nu är det drake. Det kan vara jordbävning. Du ska försöka överleva i 100 sekunder. Ah! Hjälp! Ett tips. Ah. Om det är draken ska du inte vara i huset. Spring runt, cirkulera. Spring men jag försöker fly därifrån! Men, varför? Sanningen ska fram, så var det faktiskt Disaster Doom var det första avsnittet som jag någonsin körde på Roblox. Eller nej, det var första spelet jag någonsin körde på Roblox. Det var Disaster Doom. Lite roligt. Sen kan man även få gems, för de som inte vet heller på det här så kan man få gems, så kan man köpa grejer typ och... Ja. Och som sagt att jag har kört mycket mer än vad... Ludde har gjort. Men du har inte kommit in och du har inte joinat den. Nej, jag glömde. 30 sekunder. Jag har nämligen en skärm som man kan titta på vad Ludde gör. Jag tittar på dig och glömde av spelet. Så, nu är jag inne. Nu. Jag glömde helt bort spelet. Jag kommer att överleva det här. Det är 14, 13, 12. Det är jättesvårt. Det är faktiskt ett. What? Hur kunde jag dö? Hur kunde jag dö där? Hey, what? What? Titta sekunder, bokstavligt talat. Vänta här lite. Och sen har jag även en tröja här som är... Så här ser ni också... Va? Ja. Så, jag var tvungen att fixa grejer igen. Förresten, titta på mitt fina skin. Alltså. Jag tänkte vad du är. La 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 la. Inte retas. Jag är rätt mycket. Run and hide, you get tricked. Här brukar jag alltid bugga mig upp på en sandkulle. På den här. Det går alltid upp och upp. Så om det är som lava så ska man bara försöka... Vad är det något? Något farligt typ, eller alltså. Det är blixtar man, det är liksom. Ja, de träder och träffar oss av blixtar. Det här är bara att springa. Ja. Du lägger vad du är och tappar vad du är. Nej, vi är nog liksnappa. Jag måste bara kolla inställningar. Jag får det. Oh ja. Och det laggar lite för mig ibland som typ, alltså på jag spelet. Det märker jag. Det laggar lite för mig. Är det laggfritt för dig? Ja, det är laggfritt för mig. För mig lägger det till typ lite bara för att jag kanske typ, ja. Ett tips, zooma ut lite och se det med vad som händer. Mm. Håll dig inte nära den här skillnaden, det är som på riktigt. Höga byggnader drar till sig elektricitet.
Så när jag sånt här ska man inte vara för högt upp, för då kommer det liksom dra till och så kommer man bli träffad då. Men hur? Du måste liksom springa hela tiden. Men det var det jag gjorde, men... Ja, men du kan inte snurra runt, du måste byta plats hela tiden. Du kan inte springa tillbaka samma väg som du sprang tillbaka. Jag vet, men... Yay! Och vem var det som var? Du... Men det var bara du, vänta! Funderar du på... Nej, du var en till också! Ja. Det är nice för att eftersom min score dubblas varje gång, så att vinner jag nästa gång, då får jag, vet du, man får 30 om man vinner, gånger 2 som jag vunnit innan. Då får jag 60. Och om jag vinner igen, då får jag 120, för då gångras det igen. Ja. Självt. Eller gångras det med 60, jag kommer inte riktigt ihåg. Får se vad det blir den här gången. Den här bygger jag alltid med upp ett träd, men jag tror inte jag kommer lyckas med den här gången. Det är faktiskt så att det laggar lite, men lagget släpper när spelet börjar, när det börjar oska eller någonting. Det är lite konstigt. Är det lava? Nej. Det är jordbävning är det nog. Jordbävning. Jordbävning är hur lätt som helst. Ja, det är jordbävning. Ja. Jag lyckas bugga mig upp på trädet. Ouch. Var jag beredd på att träden kommer att välta snart? Nej! Yeah! Jag... Wee! Jag dog! Jag flög upp och dog! Ja, jag såg det. Lever du än?